ska mäta Plancks konstant. Jag heter Marcus Berg. Jag har gjort det med Christian Emanuelsson och Morgan Leander. Så en kvicksilverlampa och en fotocell. Vi kopplar det till en mätförstärkare som har en knapp för att ladda ur. Vi vrider lampan så den lyser på fotocellen. Vi stänger fotocellen när vi inte använder den. Kopplar fotocellen till mätförstärkaren. Och vi har en voltmeter till mätförstärkaren. Vi har de här fina filtren som är ganska dyra, över 10 000 kronor styck. Våglängden är 366 nanometer på det första, 405 på filter 2, 436 på filter 3, 546 på filter 4 och 578 nanometer på filter 5. Vi börjar med den kortaste våglängden. Tänk efter om du förstår vad det är för färg. Vi vrider den mot kvicksilverlampan. Så nu lyser det, men den är stängd. Så vi nollställer först och öppnar fotocellen. Så nu lyser det in, men vi justerar automatiskt bromsspänningen för att bromsa upp de elektronerna. Vi läser av 1,714 volt och fortsätter mätningen med filter 2. Tänk efter nu att du är med på vad som händer. Hela tiden vi nollställer och öppnar fotocellen. Den justerar automatiskt till den här spänningen. Filter 3. Nollställer. Sträcker bort handen och öppnar. Justerar upp. Då filter 4. Fortfarande stängt. Nollställer. Öppnar. Och får den där bromsspänningen. Filter 5. Ställer dit, fortfarande stängt. Nollställer. Öppnar. Och ser vad bromsspänningen är. Volt. Nu när vi har de här mätdata så kan vi skriva in dem i en lista i till exempel Mathematica. Så lambda är våra våglängder och V är bromsspänningen. Och då ser vi att det här är inte riktigt en rätt linje. Om vi tänker efter så förväntar vi oss inte det. Att energin som behövs för att bromsa de här elektronerna är proportionell mot våglängden. Vi skulle kunna nu prova metoden från till exempel experimentell problemlösning. Att vi provar att logaritmera och se om vi kan få en rätt linje. Och det går, och du vet säkert redan svaret, att man ska plotta det som en funktion av frekvensen. Där frekvensen är C genom lambda i nanometer. Så vi gör nu en lista med frekvenser istället och volt. Så det här ser ungefär ut som en rätt linje. Notera skalan här. Har vi någon bra mjukvara så ber vi bara att anpassa. Och då får vi den här räta linjen som är en funktion av F. Och då har jag ritat in den här med de här matematikakommandorna. Men det är viktigt att förstå vad matematika gör här. Och i matematika kan man göra precis som den gör. Man tar mätpunktslistan och drar av den räta linjen av A plus BX. Och bildar kvadraten på avstånden mellan varje punkt och linjen. Sen minimerar man den felfunktionen med avseende på A och B och får precis lutningen och det här värdet här. Och sen tänker vi oss att energin hos elektronerna är i elektronvolt, precis det här värdet som visas här i volt. Så om vi tolkar om det här som värden i elektronvolt så har vi elektronvolt per hertz i lutningen. Och elektronvolt per hertz är elektronvolt sekunder. Så eftersom det är så här många joule på en elektronvolt så får vi det här antalet joulesekunder för lutningen i den där grafen. Om du slår upp där så ser du att det är ganska bra värde inom 10%. Det är allt vi behöver här. Men det är förstås viktigt att tänka på vad finns det för felkällor. Vad finns det för saker som påverkar den här mätningen. Och kan du läsa av från det här diagrammet vad utträdesarbetet är.